Hej kompisar! Hej kompisar! Välkomna till första videon på det här året på min kanal. Helt sjukt. När det här kommer upp på Olivia så är det ett nytt år. Ja. Det känns så konstigt. När vi spelar in det här så är det... Det är... Ja, det är 11,5 timme kvar av det här året. Av 2021. Ja. Det gick så fort. Så, förra året så gjorde jag en video där jag gick igenom mina favorituppdateringar månad för månad. Och jag valde ut en häst, en sak, och det var antingen en utrustningsgrej, ett klädesplagg eller typ ett husdjur, alltså något som inte var en häst. Och sen så valde jag en uppdatering varje månad, den jag hade tyckt bäst om. Och det var ganska uppskattat, så jag tänkte att vi gör en favoritrepris i år. Och jag fick med mig Olivia också, för jag tänkte att det kunde vara kul att se hur vi har upplevt året, liksom. Hej, hej! Du är ju duktig på att vinka. Ska vi börja bara? Alltså jag har valt ut en häst, en sak och en uppdatering varje månad. Så jag har bara listat dem från januari och framåt. Men jag tänkte jag lämnar Aurora här. För jag har ställt ut mina favorithästar i stallet. Och jag tror att jag äger de flesta hästarna du har också. Ja. Annars får du förklara vilken häst det är om inte jag har den. Jag tänkte vi ställer dem i... De får stå i den boxen här längst bort. Så kan jag plocka fram den om det skulle vara så att du vill ha en. Vi börjar här borta i januari. Och min favorittest som kom i januari var den här vita frisen. Mm. Vilken var din? Det var vita frisen. Ja. Min favoritsak som kom var det här tränset som min vita fris har på sig. För jag tycker det är väldigt fint. Jag tog precis samma. Wow. Jag skrev att det var fler färger till de nya trendsen. Alltså det kom ju nya färger till dem. Och jag blev glad att det kom silverfärget. Mm. Jag med. Det var bara guldfärget innan. Mm. Så jag tog med mig det där trendset jag också faktiskt. Snow Queen står här och dansar. Nu har väldigt många av mina hästar som har varit i hagen de blåa benlindorna på sig. Men de är bara... strunta i dem, de är inte med för videons skull liksom. Sen min favorituppdatering, alltså där det inte kom typ hästar och så, alltså, utan som var en uppdatering, var banhoppningen med Stacy i Moorland där det kom de här små hoppbanorna. För jag tyckte om dem väldigt mycket, jag tyckte de var roliga att det kom något nytt och jag tycker att de har gjort karaktären eller NPC:n Stacy så fin och så söt. Vad valde du Olivia? Jag har skrivit Bobcat-tävlingarna. Ja. För jag tyckte det var roligt och med fler tävlingar. Plus att jag tyckte att de var väldigt roliga. De var så här korta och lätta och gick fort. Fina hinder, även om det är liksom, nej, men det är bara vanliga hinder. Och jag tycker om dem jättemycket. Ja, vi brukar ju skämta om att vi är samma person. Det här gör det ju inte bättre. Var är du ens? Jag står bredvid dig. Nej, nu hoppar du av din häst och teleporterades hit. Alltså, what? Sen blev det februari. Jajaja. Tänker vi försöker hålla det här så kort som möjligt. Vi skulle kunna vara evigheter. Russen kom. Och ja. Min favorit av dem, alltså att russen var min favorithäst, liksom, jag tror inte någon är förvånad. Min favorit av dem är faktiskt två stycken. Jag flyttade ena igår för att vi höll på att göra en grej. Men min favorit är den här, Goldie, det gulbruna russet. Och Rebell som står här. Alltså vissa månader så hade jag liksom ingen favorit och vissa kunde jag faktiskt inte välja mellan två hästar. Rebell är fortfarande påklädd efter gårdagens äventyr som du var på med. Ja. Vad hade du för favorithäst i februari? Jag har skrivit Rebell, för Rebell var första russet jag köpte. Mm. Det svarta russet alltså. Ja. Jag hoppas att de gör i år att man kan välja andra namnet, bara andra namnet, andra ordet i namnet. Ja. Så att jag kan faktiskt kan döpa Rebell till bara Rebell utan Little Rebel. Ja. Sen på sak har jag faktiskt skrivit inget. Jag har skrivit ingen sak, Wildwoods kom, fina saker men inget jag gillade så pass att det känns som att jag vill säga men det här var min favorit, det kom lite fina grejer men inget som jag liksom bara wow, det här av grejerna. Du då? Jag skrev bruna och svarta lädergimman, för du har ju satt på en lädergimma här, så det är den jag menar. För de, det här var ju första grimmorna som kom som var lite mer nätta. Kom de i februari? Det missade jag helt, det är tur att du tog upp det. Jag använder dem på de flesta mina hästar i stallet, tycker de är fina.
Nej, så jag valde gimmorna där. Jag är jätteglad över att de faktiskt lyssnade på det när vi sa att vi inte ville ha de här, bara de här stora bulkiga västengrimmorna. Jag vet inte om de hade kanske tänkt planera och släppa andra också, men jag är så glad att de släppte andra som ser ut mer som Ja. vardagsgrimmor liksom. Jag tycker de är jättefina. Sen min favorituppdatering. Alltså Wildwoods kom, ja det var kul, men jag har ju lite svårt för Wildwoods. Inte för hur det ser ut utan själva konceptet med pratande hästar och så. Men jag skrev att min favorituppdatering där var faktiskt att det kom fler stjärnor och de kom i Wildwoods för jag tycker det är så mysigt att ha någonting att göra. Jag tycker det är liksom, det är så här för samman hela spelcommunityt. Alltså man ser att spelare hjälper varandra i globala chatten och letar och så här, och vi satt ju och letade tillsammans liksom. Och det tyckte jag var jättemysigt. Vad valde du? Jag valde tävlingarna på Sydhoven. Ja. För, ja, men dels blev det ganska kul mellan oss, för på något vis hade jag mer rykte än Janni på Sydhoven. Jag vet inte hur det har gått till. Jag förstår inte heller, för alltså det är så sjukt för jag gjorde ju alla dagliga varje dag, så de som gav rykte. Ja. Och det gjorde du med, men ändå så låg Olivia en dag före mig. Och det Ja. var inte så att du hade sovit över någon gång när jag inte hade gjort det eller liknande. Men jag vet inte hur det gick till. Men Nej, du inte vann jag den. heller. Så att det, nu är Ja. det en ständig kamp, så fort det kommer en ny ryktesfraktion så måste jag vara först. Nej, så det, jag valde just tävlingarna på Sydhoven för att, ja, men jag tyckte det var bara ett kul minne för hur det blev liksom. Ja, ska vi gå till mars? Yes. Jag antar det här är mars. Det här är mars. Och då har jag sagt Erinys. Jag vet inte hur det uttalas. För den här hästen kom och den som heter Petra också. Den som ser ut som att den är mer sten och mossa på. Jag har valt den som min favorithäst. Vad har du? Har du valt någon? Jag har inte valt någon häst som Nej. jag, för alltså de här är fina, men, och jag vet att jag köpte, ja, men den här som du har ställt fram, men det är ingen, alltså det är ingen häst jag vill rida runt på liksom. Jag tycker att den här är så fin när den inte är magisk. Jag hade föredragit om den hade haft bruna ögon och helsvart eller brunsvart man och svans. Men jag tycker verkligen om den här mörkbruna färgen som hästen har. Jag tycker den är jättefin och jag önskar att den kom på fler hästar i spelet senare. Att de återanvänder samma färg liksom. Så det var min favorit. Vad har du valt för uppdatering i mars? Att man kan välja håren på magiska hästar. Att det inte ändras automatiskt, utan att man kunde liksom välja Jag har vilken valt det är. exakt samma. Jag har skrivit lite anteckningar. Bara typ som stödord. Men jag har skrivit möjligheten att snabbt växla mellan magisk och icke-magisk häst var som helst i spelet. Men att trycka på H för att byta kom inte förrän i början på maj. Däremot. Nej, Så att det läste jag också. jag Men just det valde. här att man kan skifta. Jag tycker om det jättemycket. För det är så många hästar som jag föredrar i sin omagiska form. Ja, men precis. Och då blir det liksom, då är det enklare. Särskilt om man vill ta bilder eller så. Vill man ta bild på något ställe och sen så är hästen magisk där och man börjar hopp. Jag tycker om det jättemycket. Jag valde faktiskt ingen sak i mars. Inte Jag jag vet inte om heller. det kanske inte kom så mycket grejer för att jag reagerade på det när jag gick igenom uppdateringen att det kom inte så mycket, alltså så många saker varje månad. Utan det var liksom då och då Nej. att de släppte en hel batch typ av någonting. Men inte så att det kom proppat med kläder och utrustning varje månad. Nej, så alltså kommer jag ihåg rätt när jag läste igenom, så kom det liksom lite mer saker till Wildwoods. Och jag fastnade inte för någon av de sakerna liksom. Nej, alltså det här tränset som bara urhästarna kan ha. Alltså det är jättefint, men jag är lite ledsen så här för att det inte går att använda typ på ett arabiskt fullblod. För jag tror det hade varit jättefint. Jag tänker på det här silverfärgade, jag tror att det är blåa detaljer på. Det är väldigt tunt, nästan lite som en så här uppvisningsgrimma. Ja, Eller men precis. utställningsgrimma heter det kanske. Men jag hittade ingen sak direkt så. Nej, inte jag heller. Sen blev det april. Här är april. Och Japp. jag valde den svarta finnhästen. Jag älskar finnhästarna så mycket. Jag tycker de är jättegulliga. De är den här. Nu är vi nästan i mål med min jorvikiska sportponny här alltså. Ja. En lite grövre men ändå
smärt och smidig. Ja, men precis. Och sen att man kan stubba malen. Alltså, jag älskar det. Jag tycker det är Ja. så gulligt. Och den här liksom, ja men, helsvart, en bra svart. För att ett tag så hade de ju lite svårt det här med svarta och bruna hästar. De skiftar väldigt mycket i lila. Jag tycker att den här är fin. Och sen att den har bläsen som går ner över nesan. Och lite vitt på benen. Alltså, jag tycker den här är så, så fin. Jag tycker om den jättemycket. Vad valde du? Min häst är den svarta finnhästen. Jag tycker alla finhästarna är jättefina, men den här och Isabellen var de som jag fastnade för lite mer, tror jag. Minns du vilket kaos det var? Du skulle köpa Ja, finhästarna. Det var ju så gud. buggigt i spelet. Man fick inte åka transport och man blev tillbakaskickad. Och... Alltså jag... Ja, den videon ligger kvar på min kanal om någon vill titta på den. Vi hade så jobbigt med att försöka... Vi ville bara köpa våra hästar. Och då kom ju... Samtidigt som det kom så... Jag vet inte vad jag skulle säga. Det tappade helt. Strunt samma. Det schabraket som du Ja. har på där kom väl samtidigt? Precis. Det var min favoritsak. Och de slängde ju in lite nya färger på ett redan befintligt sätt. Och jag tycker att det här är jättefint. Men jag valde just schabraket för jag tycker att det är fint. Ja, västen med. Jag funderade på om jag skulle ta den också, men det sitter ju liksom ihop. Jag kunde liksom inte välja mellan schabraket eller Vill du västen, vända så på jag det en tog. gång? Bara snurra dig ett varv runt. Så. Ja. Så jag valde både västen och schabraket som sak. Jag skulle Just vilja det vita ha... sättet. Ja. Ja, men jag älskar det här stilrena och särskilt på en mörk häst liksom. Ja, det blir snyggt. Jag tycker att det är jättebra att de liksom har gjort något som ser ut som en säkerhetsväst. Nu önskar jag bara samma väst. Alltså västen får gärna se likadan ut, bara att det ska vara en långärmad, alltså typ en långärmad t-shirt under. Ja. Såna lite tunnare tröja och sen, eller en stickad tröja sen till vintern ger sig, men då känns det som att det blir ju så bulkigt. Jag vet, när jag har använt säkerhetsväst i verkligheten så känner jag mig alltid som någon form av missbildad sköldpadda. Man blir lite stel. Men alltså jag är ju ganska kort med, så jag är kort rygg. Ja. Så det blir ju alltid att jag får ju den typ i svanken. I alla fall de jag har haft. Och så har det Ja, varit jag typ har att jag har slagit haft i... det problemet tvärtom, att jag hittar aldrig tillräckligt långa västar. Jag har problemet att min har slagit i sadeln, alltså bakvalvet på sadeln när man har hoppat och så här. Ja. Alltså, jag har haft så svårt med att hitta... Ja, men i alla fall, i spelet, jag tycker det är jättebra. Ja. Sen så... Vi var på april, va? Ja. Ja, Min och så är det uppdatering. favorituppdatering var med Big Bonnie, alltså hennes projekt med häst. Att leta pant och återvinna grejer. Alltså jag älskar ju att leta efter grejer i spelet. Jag tycker det är så mysigt. Jag kan inte hantera det. Jag blir manisk. Jag sitter och letar och letar och letar. Men jag tyckte att det var jättemysigt. Jag gillade konceptet att man kunde tillverka utrustning och kläder och få dem liksom därifrån samtidigt som man hade något att göra i spelet. Men jag valde också det, för jag tyckte den uppdateringen var jätterolig och jag gillade. Det var väl bara lite svårt att fatta hur själva pantsystemet fungerade eller hur man hittade pant, vet jag att jag Det hade var problem lite med. otydligt först tyckte jag. Men sen när man liksom kom på det så satt jag och plockade jättemycket Kom pant. inte grejen med att man kunde trycka på E för att plocka upp saker här, eller var det tidigare? Jag vet faktiskt inte. För jag har för mig att det var något så här att när panten kom så ibland så var det jättesvårt att få tag i den. Och sen så diskuterade vi om det var för att de höll på att utveckla det här systemet med att man kunde trycka på E för att plocka upp grejer i spelet. Det var Ja, bara ett så här det är minne mycket jag fick möjligt. nu. Det känns som att det ändå var ganska nyligen, men det är ju, ja, det var i april. Tiden går fort. Det gör den verkligen. Varför säger du inget? Vad har jag på mig? Va? Men jag har ju, vänta. Oj! Men Jandy! Så var det meningen att min outfit skulle se. Inte någon verklig blandning. Jag vet inte ens om det var de här handskarna jag hade valt från första början. De låg i min väska, strunt samma. Ska vi gå till maj? Och då. Här blev jag. Brum. Här kom den här hästen. Och jag blev kär. Araberna. De uppdaterade araberna. Och det här var den som jag valde. Liksom så här, jag hade lite svårt att välja bara en, men jag valde den här till slut. Vilken har du valt? Skimmelarabe. Den som är helvit liksom. Ja. Jag tror inte vi behöver plocka fram den och visa, för jag tror att man kan föreställa sig den här fast helvit faktiskt. Det var ju ingen
överraskning direkt att du skulle välja en skimmel, Olivia. Jag förstår inte vad du menar. Ja, vad valde du för sak? Alltså, jag kan ha valt fel här, men jag som sak valde jag nya namn till hästar samt kunna välja ett namn. Ja, jag valde det, var det här schabraket med fluff. Älskar det. Just det, det kom ju. Det ser ut som du har en padd. Ja. Jag tycker det är jättefint. Jag önskar lite mer kläder som har exakt den här blå nyansen då. Men jag tycker att det är jättefint. Älskar det. Sen som uppdatering valde jag nya namn, möjligheten att välja ett ord i namnet. Ja. Och där som valde uppdatering... du eller? Nej, alltså det... Jag har skrivit det och uppdrag, eller huvuduppdrag. Ja, och som uppdatering skrev jag Rädda Fripp. Och det var ju då vi fick se första... första gången vi fick se uppdaterade Fripp med. Jag har valt ganska lika. Ja. Nu är vi inne i... Ja, vi är inne i juni. Men jag får faktiskt visa på den här hästen. För att jag har skrivit ingen häst. Ayla och Umbra kom tillbaka, men jag äger redan dem. Ah. Valde du någon annan häst? Nej, jag skrev inte heller någon häst där. För, ja, men det var också, jag ägde dem redan. Så att jag hade liksom... Oj. Det gav mig inget. Och... Nej. Nu är han stilig här. Som sak så valde jag regnbågsgrimman från Molnriket. Och det är den här. Så jag tycker att den är så fin. Både att den är liksom regnbågsfärgad. Jag brukar inte vara mycket för mycket färg eller så. Men jag tycker att den här är så fint gjord. Utan att vara skrikig. Och jag älskar detaljerna på den. Att det är läder runt beslagen. Och att den ser liksom... Alltså den är väldigt detaljerad. Jag tycker att den är jättefin. Det var min favoritsak. Jag tar av honom den, annars kommer jag glömma den på honom. Jag skrev också den grimman och sen så skrev jag även att de hade gjort rosetter i alla, nu vet inte jag hur man ska kalla det, men alla färger liksom. Så vad ska man säga att det heter? Jag vet inte riktigt, men jag vet vad du menar också. Ja. Att det finns ju rosetter i olika färger för... Och... Ja, men som representerar... olika läggningar. Ja, kanske? Ja, precis. Ja. Alltså, jag vet precis vad du menar, men jag vet inte. Jag skulle förklara det i ord, liksom. Det men det tycker jag heller. Var jättefint också. Dock så hade jag önskat att de hade skrivit en liten beskrivning till varje rosett. Men det här stödjer det här representerar det här, typ. Ja. Det är det enda jag har att anmärka på. Annars tyckte jag att det var jättebra. Själva molnriket var ju liksom inget nytt så direkt, så det var liksom inte en del av min... Ja. Sen som uppdatering så har jag skrivit Silverglädbyn blev uppdaterad, de lade till nya funktioner för klubbar, bland annat att ägaren kan välja vad för rättigheter medlemmar ska ha och vad de ska kunna göra, och så att man kan öppna och svara på brev överallt så länge man har ett oöppnat brev. Det kom faktiskt där, de har skrivit till det. Det är därför jag har postikonen, jag har fått frågor om det. Att jag har den här uppe jämt. Jag har ett oläst brev ifrån Olivia. För att jag ska kunna öppna brev där jämt. Vad är det det heter? Brevet som inte får läsas eller något sånt. Ja. Och det tycker jag är jättesmidigt. För då kan man ställa sig någonstans och bara ta det lugnt. Man behöver inte leta rätt på en brevlåda. Nej, liksom. Jag brukar stå i hemstallet och svara på brev. Jag tycker det är jättemysigt. Bara stå här och hänga och... Ja. Ja. Ja, men Silverglädbyn blev uppdaterad och funktionerna med klubben. Det tycker jag är jättesmidigt. Skrev jag också som favorituppdatering. Just ridklubbsuppdateringen och nya Silverglädbyn. Ska vi gå till juli? Vi är redan inne i juli. Ja. Mer än halva året. Här är vi effektiva, vet du. Ja. Det här var min favorithäst i juli. Den kom när Jordvikstallet hade öppet hus, så jag tror inte att den går att köpa nu. Nej, jag tycker att den är jättefin. Alltså jag älskar detaljerna på den. Och samma häst. Du tog samma häst. Den är så pretty. Ja, jag tycker jättemycket om den. Sen har jag faktiskt skrivit ingen sak. För jag hittade ingen grej som jag tyckte var så här... Åh, den typ...
tror Nej, jag inte. jag skrev det svarta barocktränset utan horn. Jag vet Ja. inte om vi ska springa till min... Han står ju här. Ja. Oj, oj, oj. Men det här tränset kom ju då Ja. utan horn. Och det tycker jag ändå om, liksom. Jag tycker de är jättefina också. Jag satt och tittade liksom så här på grejen, men jag bara... Sen uppdrag så, eller uppdrag, uppdatering så valde jag uppdraget med Maja på Duos gård. För jag tyckte det var så kul att det äntligen hände någonting där. Sen så hände det kanske inte riktigt så mycket som jag hade hoppats på. Jag hade hoppats på att vi skulle få, ja men rusta upp gården, att den skulle bli i användbart skick igen, eller vad man ska säga, att den faktiskt skulle bli bebodd. Alltså drömmen hade ju varit om Maja och Alex skulle flytta in och bo där tillsammans. Hur mysigt, de kan bo i det där lilla huset, så kan de ha sina hästar, så skulle man kunna ha sitt hemstall där. Jag hade älskat det. För den har ändå stått mer eller mindre orörd sedan 2013. Och bara, ja, varit. Ja, men precis. Jag skrev också det uppdraget Maja får en egen häst. Och, eller så skrev jag också öppet hus, för jag tycker det är väldigt mysigt med öppet Jo, hus men det i är det. Blåviksstallet. Speciellt, alltså jag vet inte, jag tycker bara det är mysigt att det hela Jorvikshallet blir så aktivt Ja, liksom. de borde ha öppet hus i alla hemstall tycker jag. Alltså någon vecka här och var bara. Det behöver inte Ja. vara jättemycket, men bara så att alla får liksom lite extra uppmärksamhet. Det hade jag tyckt om. Ska vi gå vidare till augusti? Och i augusti så har jag valt den här. Aldrak heter han. Jag vet inte hur det ska uttalas. Så jag ska göra så här. Jag tycker att den här är helt fantastisk. När den Den är inte är magisk. jättefin. Det här med drakarna, kanske inte riktigt min grej. Men när den här inte är magisk. Alltså jag älskar den här färgen. Jag tycker den är så fin. Den är jättefin. Jag skrev drakhästarna ut och ett utropstecken för Ja. att Jag är lite ledsen dock för att de valde att ge oss rockor med drak-ish utseende istället för drakar. Jag tycker att de missade en stor, stor chans där. Och jag har valt... jag ser att du redan har... jag har valt sättet som Dragon har på sig. Det behöver inte specifikt vara den här färgen, men jag gillade att det kom liksom i, ja, men relativt neutrala färger. Inte jätteskrikigt, inte några neonfärger. För att jag ville ha bara vanliga basic ridsaker som såg relativt realistiska ut. Och jag kunde faktiskt inte välja bara en sak. Det finns ju benlindor och det finns svansrosetter och så här. Men jag tog just det som han har på sig här. Och sen, ja. Du får ha Ja, västen du. jag skrev Sunset Trail-setten, för Jag jag har tycker skrivit... alla de setten Jag har är skrivit amazing. Sunset Trail-setten också, exakt likadan. Men jag älskar det med tröjan och västen som du har på dig, att det är så mycket detaljer. Man ser verkligen att det ska vara en stickad tröja under. Ja, men de är jättejättefina. Jag tycker jättemycket om dem. Den här färgen som min häst har på sig här har jag för mig heter pistage. Ja, pistagefärgat. Och ditt heter beige, va? Ja. Och sen uppdatering så skrev jag uppdaterade ridhuset och ett klubbridhus. Jag skrev precis samma sak. Eller jag skrev klubbens ridhus, men det kom ju, Ja. alltså det blev ju samtidigt som ridhuset liksom. Och det, eller inte samtidigt Det tror kom jag, en vecka men efter eller något sånt, va? Men ja, i samma veva liksom. ja, och det tyckte jag var amazing. Jag försöker dricka mellan varven utan att få hicka. Det går sådär alltså. Jag är så himla torr i munnen nu. Jag vet inte vad jag har gjort. Men jag tycker det är jättekul att de gjorde om ridhuset. Där har jag lite, alltså jag har ju lite grejer som jag skulle önska. Så här, till exempel att man skulle kunna bygga en egen hoppbana in i hoppdelen. Och sådär. Men det är ju ingenting som jag bara, åh, nej det här är dåligt på grund av det. Utan det är bara så här en grej jag hade önskat utöver det vi fick. Men jag tycker att det blev alltså jättefint. Jag är så nöjd med det. Sen är vi framme i september, Olivia. Här går det undan. Ja. Här hade jag lite problem. Jag kan inte välja. För alltså jag älskar paintestarna. Jag tycker de är så, så fina. Och den här är nog faktiskt min favorit av de som kom. Ja, Och den är det jätte, jättefin. Men
Sen så kom ju flugskimmelaraben. Ja. Och vi hade längtat. Ja. Och jag tycker att den påminner lite om en häst som jag ägt i verkligheten. Så för mig så blev det ju liksom en personlig häst också. Inte bara om jag tycker att den är fin, vilket brukar vara det mesta. Alltså den största anledningen till att jag köper hästar är att jag tycker att de är fina. Men här blev det liksom en lite personlig koppling till den också. Så jag kunde inte välja mellan de här två. Den här Nej. För att jag tycker att den var finaste hästen som kom. Alltså just då som var ny. För att araberna var ju inte nya. Men den här för att den var så lik hästen jag hade. Så jag valde faktiskt båda. Jag tror jag vet vilken du har valt. Får jag gissa? Du får gissa. Jag tror att du har valt skimmelskäckpainten. Ja. Ja, den äger ju faktiskt inte jag än. Nej, den är väldigt pretty. Det har inte blivit av. Alltså jag tycker den är amazing. Det är den som är... Ja, men om vi ska förklara det enkelt så är den ljusgrå där den här hästen är beige. Ja. För er som inte har koll på vad alla hästfärger heter, för det behöver man inte ha för att spela Star Stable. Det är helt okej. Ja. Nej, för den... Alltså painthästarna tycker jag jättemycket om. Mm. Jag älskar att de bara är som en vanlig häst. Ja, liksom. De beter sig som en vanlig häst. De gör liksom saker som hästar gör. Ja. De står inte och steppar. De står inte, alltså visst, han står och slickar sig lite runt munnen, räcker ut tungan, står och tittar runt, lite sträcker på sig. Men alltså det är vanliga hästgrejer. Alltså de är så liksom bara chill. Och det tycker jag. Ja. Sen sak. Där valde jag den här grimman som Chance har på sig. Den heter Betty. Det kommer olika. Det kommer en som heter Dixie också. Men den här tycker jag är väldigt fin. Den är alltså väldigt basic, men den har lite detaljer på nosdelen liksom. Mm. På nosgrimman. Ja, men den grimman. Är väldigt fin. Valde du en sak? Jag valde det här schabraket. Ja, men det kom väl samtidigt. Gjorde det inte det när det kom lite nya västangrejer? Jo, precis. Mm. Jättefint. Jag tyckte det var så... Ja, men jag gillar att det verkligen ser ut som en filt. Mm. Liksom. Den ser så här lite... Alltså jag kan typ känna hur det skulle kännas att ta på den där i verkligheten. Förstår du vad jag menar då? Ja. Den är lite så här rugglig. Ja. Är rugglig ens ett ord? Jag vet inte, det är ett ord nu. Ja, men jag tycker jättemycket om dem också. De är jättefina. Uppdatering. Där valde jag... För september så valde jag uppdateringen av Steves gård. Det var någon blandning mellan Steve och gård. Steves gård och SSOs 10-årsdag. Jag kunde inte välja bara en, för att jag vet att det var väldigt många som var jätteupprörda när de uppdaterade Steves. Och jag förstår att det är liksom ett väldigt så här kärt minne. Men jag tycker att det blev jättefint. Jag försökte liksom gå in med... Jag försökte liksom gå in med att jag inte skulle ha några personliga kopplingar till hur det såg ut innan. Alltså inte ha några... nostalgiska band till det överhuvudtaget, utan hur jag som ny spelare skulle uppfatta det om jag kom in och såg uppdateringen bara från en dag till en annan. Och jag tycker att de gjorde det jättebra. Jag tycker att det är mysigt. De gjorde det liksom, alltså det är fortfarande, alltså det är väldigt stort, men det är fortfarande, det känns som ett lite så här, men lite mer vardagsstall typ, inte det här fancya, pråliga, utan det känns liksom som, ja, jag vet inte. Nej, men det blev liksom väldigt bra. Mm. Så, och jag valde också Steves gård, men sen så skrev jag också som uppdatering bortglömda HRMs-varianter. Och det var ju där flugskimmen kom in och flera andra färger som... Nya färger på redan befintliga hästar, alltså hästar som hade funnits i spelet ett tag. Jag tycker om när de gör så, för jag tycker alltså det är så kul om man... Jag älskar ju Gotlandsrussen av hela mitt hjärta. Alltså jag älskar dem så mycket att det gör typ ont. För de är så söta. Ja. Och jag skulle ju vilja ha fler. Men det finns ju inte fler. Så om de skulle släppa nya Gotlandsrussen nästa år, då skulle jag vara så, så glad. Eller det här året blir det ju när ni tittar på det här. Men när vi sitter här nu så är det ju fortfarande 2021. Ja. Har du någon häst då som du skulle vilja ha i någon mer färg? Någon ras? Nu är vi lite off topic här, men... Jag vill ha fler paintar. Ja. Ja, med. Jag kan tänka mig att du skulle vilja ha en skimmel kanske.
En hel vit. Ja, det hade ju varit väldigt fint. Ska vi gå vidare till... Gud, vi är inne i oktober redan. Jajamän. Här borta är min häst. För oktober så valde jag den här som heter Skymningsspringare. Heter just den här, det kom ju två stycken. En är lite typ ljust beige med blommor i manen. Jag velar lite mellan dem för jag tycker det är väldigt fint med blommorna i manen. Men jag har lite svårt för att den ska se, alltså att den ska vara blind. Och det är för att jag tycker att den får fiskögon. Just när den ser, alltså när de har gjort så. Det är inte så att jag tycker att människor som är blinda ser obehagliga ut på samma sätt. Men det är just när hästarna har det, alltså jag vet inte. Och jag tycker inte att hästar som är blinda i verkligheten ser obehagliga ut. Jag vet inte, det är bara i just i spelet. Vi hade en ponny som var blind på ett öga när jag var liten, men det var liksom... Det var, man vande sig, men just i spelet så det är inte min grej. Jag har skrivit Skymningsspringare har länge velat ha en ljus urhäst utan magiska tecken och den är ljus när den inte är magisk. Så jag måste faktiskt visa hur den ser ut när den inte är magisk. Då ser den ut så här. Ja. Och jag tycker att den är gullig. Den är väldigt gullig. Sen jag skrev ingen häst på oktober just för att alltså jag tycker de är jättefina i färgen, men jag gillar inte modellen och rida runt på modellen överhuvudtaget. Så där liksom brast det för min del liksom. Men Nej, jag jag vet tycker att de du är inte tycker om jättefina. att rida på dem. Men färgerna är jättefina. Jättefina. Som sak så skrev jag husdjuren. De flygande korparna som kom. Nu har jag faktiskt inte tagit med någon. För jag hade ingen sadelväska. Men jag kunde inte välja bara en, alltså jag tyckte alla var fina. Jag tyckte det var kul att de kom med en ny fågel och att de liksom satt bättre på väskan när de satt i väskan, fast de satt ju på väskan. Ja. Du, har du valt någon sak? Jag valde också ja, men korparna, eller vad man ska säga. Jag tyckte de var söta. Sen har jag lite så här halvdåligt minne just från oktober, för jag vet att jag inte spelade speciellt mycket i oktober, men jag tror det var för jag var liksom stressad inför halloweenfesten. Jo, men det var jag också. Så det blev liksom inte att jag Alltså jag tycker slappnade av jättemycket riktigt. om Halloween, alltså på det spelet IRL, och jag har skrivit som uppdatering, så skrev har jag bara skrivit Halloween-uppdateringen och så massa utropstecken, så jag antar att det var det jag tyckte var. Samma här. Ja, men jag tycker det är mysigt att de har liksom gjort som en egen liten Halloween-värld där och att man även gör Ja. saker ute i Jorvik. Jag tyckte om att man kunde samla till den här kråkan när man skulle samla saker på den här vad heter det, ridstigen. Ja. Den hemsökta terrängritten eller vad de nu kallar den. Det tyckte jag var jättekul och jag hoppas att de tar tillbaka något liknande koncept nästa år. För jag tycker ju om att samla på saker. Och samla Ja. och samla och samla och till slut så får man sin belöning. Ska vi gå vidare? Vi är inne i Ja. november. Och här har jag faktiskt valt Nugget, som jag inte har levlat än. Men här kom ju de uppdaterade islandshästarna. Jag hade jättesvårt att välja bara en. Men just Nugget tycker jag väldigt mycket om. Jag tycker att den har en väldigt fin fuchsfärg. Och jag gillar att den har bruna ögon. För jag har lite svårt för när de bara slänger dit jätteljusa ögon på hästen. När det inte finns någon anledning till att den skulle ha det liksom. Fine Nej. om de har något, alltså en lykta i ansiktet. Alltså att de har ett vitt tecken som går ner över ögat. Då är det liksom mer logiskt att det skulle vara ljust. Men när de bara slänger in typ blåa ögon på en i övrigt mörk häst. Nej, jag vet inte. Nej. Men jag tycker att den här har jättefina bruna ögon. Och jag tycker att de gjorde islandshästarna jättebra faktiskt. Jag har inget att anmärka här på vad jag kan komma på just nu. Men jag hade Nej. svårt att välja bara en. Jag tycker om den här, så det fick bli den. Ja. Jag valde svart skäcken. Ja. Alltså den svartvita islandshästen, för den fastnade jag för väldigt mycket. Men alla är jättefina. Men jag tycker verkligen det, alltså jag tycker de gjorde ett jättebra jobb. Som sak så valde jag remonttränsen, alltså det tränset som Nugget har på sig här. Samma här. Jag tycker att de är jättefina. Jag är lite ledsen över att inte alla generation 3-hästar kan använda dem. Jag hoppas att de Ja. ändrar på det i framtiden för att Rebell behöver ett sånt träns. Jag Ja, behöver ha det på jag honom. hoppas också att det ändras för att
det är jättegulligt. Ja, och det är bara och jag liksom tänker, kul alltså... att få en variation på ja. Trends liksom. Inte bara använda samma samma variant hela Nej. Tiden liksom. Jag blev jätteglad över dem. Jag tycker de är väldigt välgjorda. Jag gillar att de är, alltså de är liksom ganska lätta eller nätta liksom. Det är inte så jättestort och bulkiga spännen och så här, men de ser ändå liksom rejäla ut. Jo, men det precis. Tycker jag om. Basic trends liksom. Ja, vanliga trends, vanliga hela trends liksom. Sen har jag skrivit uppdateringen av islandshästen var bästa uppdateringen. Jag har skrivit islandshästuppdateringen som uppdatering. För det, ja. Ja, men jag tyckte om den jättemycket. Jag tycker att de gjorde ett väldigt bra jobb. Ja. För att de hade behövt en uppdatering ganska länge. Nu är vi inne i december, hörde du? Jajamän. Och den jag valde, jag måste nästan... Ja, jag har skrivit snödansare. För det heter den här. Det här är en magisk häst. Men jag har skrivit snödansare icke-magisk. För jag tycker att den här är så fin. Ja, jag har skrivit snödansare, perfekta skimmen. Ja, men jag gillar verkligen den här. Och jag måste ge dem ett plus här. Den har inte blåa ögon. Nej. Ah. Och den lilla nosen är så gullig. Ja, man vill bara så här peta den på näsan. Kan du också så här känna hur liksom sammetslen den där lilla näsan runt näsborrarna skulle vara? Och bara ta i dem. Det brukar jag göra på Rita, hon blir jättearg. Alltså min shetlandsponny i verkligheten. Man så tar på sidan, alltså inte hårt. Man bara tar det och så bara så här, kush, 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 kush. Ibland så tycker hon att det är jättemysigt att stå och kliar sig mot det. Ibland så blir hon sur och säger hej! Ja. Det är lite roligt faktiskt. Så vi valde samma häst. Surprise. Men jag tycker att den här är jättefin. Och där är också en sån här grej att jag älskar att man kan välja om den ska vara magisk eller inte. För jag hade nog inte tyckt lika mycket om den här om jag var tvungen, eller vad man ska säga, att se den magisk då och då. Särskilt när man levlade. Kommer du ihåg innan de ändrade? Ja, så att den skiftade. Ja, särskilt i Gröndal. Där var det typ värst. För det bara fjum, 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 fjum. Jag blev galen. Ja, det var så det lät. Och nu så kan den bara vara fin hela tiden. Ja, älskar den här färgen. Som sak så skrev jag ingen sak. Kom fina men ingen som jag fastnade för så mycket att jag ville välja utan. Men jag vill nog faktiskt ändra mig här för jag måste... Jag har skrivit ridbyxorna från Vinterbyn och det är de jag har på mig. Jag vet inte hur. Varför kan jag inte... Så, just det. Man sitter inte ner med X i det här spelet. De här skydden, de kom väl under granen, gjorde de inte det? De här var väl ingen man kunde köpa, utan de fick vi väl i en julklapp? Eller, nej? Eller kunde man köpa de här? Jag vet inte, för jag ser inte vad det är du pratar om just nu. Men jag pratar om de som sitter på min häst. Ja, nu! nej, men de... Brunröda scenskydd. Nej, men de kan man väl köpa i Vinterbyn, va? Ja. För man kan väl inte köpa dem i globala? Nej, jag tror det är Vinterbyn man köper dem i. Men, ja. Jag valde de byxorna jag på mig för jag tycker de är... Jag vet inte riktigt hur jag tänkte. Jag tycker ju de där är jättefina också. Vi pratade om när de kom hur fina de var. Så jag vet inte hur jag tänkte. Du bara, nej, det är över. Nej, men det var typ så jag kände, tror jag. Ja, nej men de benskydden och sen... ja men byxorna som du har på dig. För jag tycker de är fina. Det ser ut som vanliga ridbyxor med lite tjockare strumpor. Ja. Men nu blev jag jätteosäker. Visst kan man köpa dem i Vinterbyn eller på ranchen? Benskydden som min häst har. Oj. Alltså jag tror man köper dem i Vinterbyn. Ja, men jag för mig att man kunde köpa på båda ställena. Ja. Det för eftersom de heter... Vad var de hette? Brunröda scenskydd, perfekt för en härlig högtid på ranchen. Eller kunde man bara köpa dem i Vinterbyn ändå? Jag tycker det är jättemärkligt att de står att de ska vara på ranchen när man är i Vinterbyn. I alla fall, uppdateringen av Vinterbyn har jag lagt som min favorituppdatering liksom, under december. Jag har skrivit Vinterbyn för det är liksom, men det är så mysigt bara. Mm. Det är, ja... Jag tycker att de gjorde om den på ett bra sätt. Ja, det blev jättefint faktiskt. Ja. Det också är väl lite så här, alltså att de lägger ner tid på
på att uppdatera en sak som finns i spelet typ en månad varje år. Nu är det lite mer än en månad, men ja. Som försvinner sen. Men det blev jättefint. Och jag tyckte att det var kul att de tog tillbaka tävlingarna på, alltså tävlingen på isen vid Harveilel. Här i Veilel, nu ser jag inte det i Veilel, men mitt i hemstall i Veilel fortfarande. Nej, det står ju faktiskt byn Veilel under, även om jag är hemstallet, jag tänkte inte på det. Men det jag tyckte var lite tråkigt var att de inte la in allt på samma gång. Och så har jag sett att det är många som har skrivit, ja, jag tyckte det var skönt att de inte la in allt, för då blev man inte så stressad. Jag bara, men det är väl bara att välja vad man vill göra i så fall, för jag tycker att det blev lite så här. Jag fick lite stress, för jag kände att jag inte... Alltså särskilt när de inte la in grejer i början, utan det var liksom norrskenen och... Ja, men det var inte några tävlingar. Alltså så här, då kände jag att hur ska jag hinna samla till allt det här? Sen kom det ju mer saker efterhand. Men jag kände att för min del så hade det känts bättre om det kom... Alltså i alla fall att alla tävlingar var tillgängliga från dag ett. Och sen att de byggde på med mer... vad heter det? Saker typ. Ja, aktiviteter som man kunde göra utanför med norrskenen och så. Men jag tycker att de gjorde om Vinterbyn så att den blev jättefin. Alltså den är jättemysig. Det var, ja. Det var hela 2021. Japp. Sjukt, ett helt år av uppdateringar. Det var jättekul att gå tillbaka och läsa alla uppdateringar faktiskt som har kommit. Ja. Jag måste gå och kolla om man köper de här. Jag gjorde så att det var sommar innan jag gick in i hemstället. Så om det är vinter när jag går ut igen. Nej, det är fortfarande sommar. Det är så grönt. men vi kan väl säga hej då härifrån, va? Ja. Ja. Tack för att du gick igenom alla uppdateringar med mig. Tack för att jag fick göra det. Tyckte du också det var roligt eller var det bara så här? Nej, men det var kul. Jag tycker det var kul att gå tillbaka och se allt som har hänt. Ja, men precis. Tack för att ni hängde med hela året. Ja. Tack för att du tittade på den här videon. Ha det så bra, hej då. Adjö.